Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en kalenderöppning. Idag ska vi öppna inget mindre än Technics adventskalender. Den här köpte min syster till mig på Ullared, så den finns där. Jag tror att den kostade 149 kronor där, eller jo, 149 eller 200 kronor. Och den här brukar finnas på flera ställen. Technics kalendrar brukar finnas på Dollarstore, Rusta etc. Men som sagt, den här är köpt på Ullared. Den ser jättefin ut och jag tänker inte att vi skjuter upp den så mycket mer, utan vi kör igång helt enkelt. Och om du inte redan prenumererar på min kanal så ber jag dig att snälla göra det. Att trycka en tumme upp på videon hjälper också givetvis jättemycket, samtidigt som ni kommenterar hjälper ju också jättemycket, det vet ni. Så gör gärna det. Det här är i alla fall Technics Cosmetic Advent Calendar för 2020. Så låt oss öppna. Och om ni undrar varför jag stirrar på mitt hår, ni har säkert hört det vid det här laget när ni tittar på alla mina videor, men jag har klippt av mig håret idag. Och jag förbereder ju de här videorna efter, eller för att jag ska åka bort hela helgen. Och ja, jag kan inte sluta stirra på mig själv i viewfinder för jag känner inte igen mig själv. Men nu kör vi igång. Lucka nummer ett. Jag tror att jag ska göra en switcheroo och snurra runt lite. Och sen drar jag den här lite närmare mig, så att ni kanske ser någonting. Lucka nummer ett. Jag har min dåliga pincett idag. Jag har lyckats, jag använder den bra pincetten till det jag brukar göra. Oh, men jag har redan slagit bort den. I första luckan ifrån Technics så är det en liten eye quad, och det här är en 4 grams ögonskugga. Jag tänkte säga, det är 4 stycken små ögonskuggor i den här lilla ögonskuggspaletten. Och det är gröna toner, ganska så här, inte så skrikiga gröna. Vi ska se om jag kan lyckas få upp den. Ibland så ser ni inte så bra för att det är liksom glare på den. Men det är liksom gröna, ganska murriga färger. Mycket, mycket vackra. Fina färger, jag älskar grönt. Grönt och blått är mina favoritfärger, tror jag. Lucka nummer två har jag här nere i botten, så den gräver vi in i. Och i lucka nummer två så är det inget mer spännande än en nagelfil, tänkte jag säga. Det är det inte. Det är en liten pemmesre. Som ni vet, jag har inte hållit att prata om något mer. Jag måste sätta bak det här, det är varmt framför kameran hörni, även i kort hår. Lucka nummer tre, jag får lägga den här ner också, vi kan inte hålla på med det här buseluset längre. I lucka nummer tre så är det en liten spegel till allas stora förvåning, eller? Det här är en liten spegel, lite utfyllnad, det är inte så konstigt, den här kalendern är så himla himla billiga. Men ja, det är inte så konstigt helt enkelt. Lucka nummer fyra har jag här nere. Och i lucka nummer fyra hoppas jag att det är något riktigt bra. I lucka nummer fyra så är det grönt. Det här är en color correction ifrån Technics. Det är alltså en grön concealer, kan man säga. Gud vad det kliar här precis i näsan. En grön concealer som ska slå bort rodnad i ansiktet. Det betyder alltså att om man har rodnad till exempel på kinderna, som jag brukar ha. Jag ska bara klia klart där, jag tror att det är ett hundhår. Så kan man lägga det innan man lägger concealer, vanlig concealer då, eller foundation, för att slå bort det röda lite grann. Aldrig sett förut i en adventskalender, tror jag. Lucka nummer 5 är precis över lucka nummer 4. Åh, vad fin! Och där i är en ögonskuggspalett till, och det är lite mer lila slash vinröda färger. Jättefin verkligen. Det är 2 stycken skimmer och 2 stycken matta, eller satinskuggor kanske. Jättefina verkligen. I lucka nummer 6 som är här uppe så är det en mascara kanske. Ja, en mascara. De flesta av oss som gillar smink eller använder smink har ju mascara på sig. Så det är väl ett trevligt tillägg i vilken kalender som helst, tycker jag. Det var lucka nummer 6. Det går ganska fort när jag har öppnat så här många, för det är väldigt liknande produkter i många. Lucka nummer 7, den har jag här uppe. Det är en liten nagelfil. Det är den minsta nagelfilen jag någonsin har sett. Men en nagelfil. I lucka nummer 8. Vissa luckor behöver man inte skreta efter, de bara poppar framför den. Där är det ett naglar. Och det här är då ett ifrån Technics som är lila, ganska så här, ganska klar lila ändå. Jättefin färg. Det var en sån färg som jag tittade på till mina naglar först, men sen så ville jag ha ett par lite burrigare. Men jättefin liten lila färg. Sen tar vi lucka nummer 9. Som är här. Oh, wow, här snackar vi lila och grön. Den här måste vi öppna och titta på. Jag älskar färgkombinationen. Den ser så höstig ut, kolla. Magiska färger.
alla fyra i matta också. Den här ska vi definitivt spara och testa i en testavideo. Jävlar så fina. Bästa någonsin. I lucka nummer 10 här borta så är det någonting, ja. Den är relativt enkel att öppna, inte jätteenkel, men man har fått in snitsen lite. Ja, titta! Här är någon som äntligen har lyssnat på en. Vanligtvis brukar vi få svarta kajalpennor, alltid. Och det brukar alltid gnälla över, men det här är en brun! Så det här är en brun kajalpenna eller en ögonpenna som du kan använda runt ögat för att göra eyeliner eller typ så. Jättetrevligt att det är en brun. Så trött på de svarta eyelinerna. Så verkligen jättebra, det var roligt. Åh, lucka nummer 11 har vi här nere. Vad fan är det, mina klor, det ska jag inte göra. Och lucka nummer 11. Oh, we got a lipstick. And we have a very. Snacka om färg. Här snackar vi färgat läppstift. Neonrosa läppstift for the win. Väldigt populärt tror jag om man går ner lite i åldrarna. Om man vill ha mycket färg och så. Ingenting som jag själv tror att jag skulle använda jättemycket, men fin ändå liksom. Lucka nummer 12 har jag också här precis. Över fyran. Där har vi den svarta kajalen då, så mycket tur hade vi inte då. Vi fick även en svart kajalpenna, men vi fick i alla fall den bruna tidigare så jag har svårt att gnälla ändå. En svart kajalpenna är ändå en svart kajalpenna. De flesta använder i någon typ av utsträckning och det är bra att ha i allas små kit. 13 har vi här. Ska vi se. Åh, oh, wow! Vilka fina färger de har valt i år. Kolla den här färgen på naglacket. Alltså jävlar vad snyggt det här hade varit. Tänk det här och så en nagel eller lite ombre med silverglitter. Berina, min nageltjej, om du tittar på detta. We need to do that next time. Väldigt, väldigt fin. Ärligt talat ska jag nog spara den här bara för att ha den här som färg. Alltså så att Berina får fixa den här färgen. Fy fan vilken fin färg. Lucka nummer 14 är under. Nu ska jag se här om jag kan. Åh jävlar. Oj. Okej. Teknik har lagt i såna här brynstensiler, du vet, som man kan använda för att fylla i sina ögonbryn. Hänger ni med? Man lägger så här och så målar man bara med en skugga eller så. Shit. I did not know that they had this. Spännande, men vi har i alla fall något nytt i år verkar det som. Roligt. Det var 14, vi ska ha 15 nu då. Den är under nummer 1. Nej men, en liten beauty blender. Den är stenhård. Men där är liten beauty blender. Så jävla söt. Så jävla söt. Varför lägger inte alla i såna här utfyllnader istället för poo? I love it. 16 är precis under nummer 15. Och där i är det ett lipgloss. Nej, läppstift igen. Och det är ett ganska kallt lila. Eller väldigt kall rosa eller nästan lite lila läppstift. Superfint. Men jag tror inte det är någonting som jag heller skulle använda super mycket liksom. Gud vad varmt det är här inne nu. Ni får ursäkta mina svettfläckar. 17 har vi nu. Oh, highlighter. I think. Flytande highlighter har vi fått. Liquid highlighter, den här måste vi också ha kvar. Den måste vi testa. Den ser skitfin ut. Det ser ut som en jättefin champagne. Och Teknik gör svinbra highlighters i deras vanliga sortiment. Så jag kan tänka mig att den här också är bra. Gud, den här måste vi testa. Den behåller vi också. Den lägger jag i Margareta höger. Lucka nummer 18 är över här precis. Vet ni vad det bästa är hittills? Inga små skitpenslar. Det brukar vara döden för sådana här billigare kalendrar. Massa små jävla pisspenslar liksom. Vi har en lip liner som matchar läppstiftet från början skulle jag säga. Superfin, väldigt korallrosa typ. Jättefin färg och jag är jätteglad verkligen att det inte har kommit några pisspenslar. Jag tror inte att det kommer komma nu, men sen har jag blivit besvikna på andra kalendrar. Jag tittar på dig, Revolution. Så får vi se. Lucka nummer 19. Där har vi ett naglack. Nu ska vi se. Oh. Den här stackars pincetten har ju varit med, hörni. Han är böjd så satan. Jag tror att den här pincetten som jag håller i faktiskt är från Teknik. Det här är ett till naglack och det är ett jättefint färg återigen. Typ en lite djupare rosa som jag tror att jättemånga skulle tycka om. Jättefin, alltså jag är verkligen chockad över hur otroligt fint färgval de har valt i år. Det är inte alltid så kan jag säga. Lucka nummer 20.
har vi en liten sån här fotmanikyrgrej. Orkar inte ens prata om det. Lucka nummer 21. Och nej, jag trodde vi skulle klara oss med skitpenslarna, men här har vi det. En sån här liten struntpensel. Fuck it. Lucka nummer 22 är i... Oh! Dörr i dörr. Och det här är inget mer än eyebrow powders. Och de här ser skitfina ut. Och vilken jävla snygg förpackning. Ska vi se. Ser ut att vara perfekta färger. Det är en highlighter liksom. Och så en mörkare och en ljusare. Den här kanske vi också ska testa till en testavideo, hörni. Alltså wow. Lucka nummer 23 har vi då på andra sidan. Och där har vi lite strassstenar. Det är också ganska typisk teknik. Det är lite sån här. Det var mycket mycket fler i den här i år. Vanligt brukar ligga typ 4 i botten. Men det är små strassstenar i alla fall. Och sen i sista luckan då så är det lucka nummer 24 som ser ut att vara ganska stor. Måste det vara någonting bra där då? Oh, we have a full size. Vi har en Teknik bronzer skulle jag gissa. Det här är bronzer ifrån Teknik. Och den ser asfin ut. Det ser ut som en lystergivande bronzer. Den där var ju inte heller så jävla dum, hörni. Den där får vi nog slå en liten kik på. Wow! Alltså, det här är helt klart. Jag har inte öppnat alla de här billigaste kalendrarna än. Det kommer komma lite fler sådana. Men det här måste ju vara en av de bättre, om inte den bästa Teknik någonsin har gjort. Och antagligen en av de bättre utav de här lite billigare för, ni vet, 150-200 kronor. Definitivt jättebra. Någonstans i bild så får ni se en liten sammanfattning på allting som är i kalendern. Men wow. Jag är jätteimponerad. Det här var jättefin. Jag vill spara flera saker. Jag tror att det är många saker i den här som ni skulle tycka om. Så jag länkar den här nere om jag hittar den någonstans på nätet. Annars så får ni kika på Ullared eller Rusta eller Dollarstore eller så. Vart den kan finnas någonstans. Tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Och sen så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!